Hej och välkommen till Pesse Bank och vår <kör> temadag Basindustri. Jag heter Marcus Samrud och jag är analytiker på banken. Idag har jag med mig Anita Sjölander som är vd på Nordic Paper. Varmt välkommen! Mm. Tack så mycket! Tack för att vi får vara med här. Jätteroligt att få vara med på en basindustridag. Anita Sjölander heter jag, vd för Nordic Paper sedan 2019 och har varit i det här bolaget sedan 2018. Men basindustrin har jag varit i, i 27 år nu ungefär. Det var kärlek vid första sommarjobbet så jag har varit den här industrin trogen sedan dess. Jag ska ju få förmånen att få prata om Nordic Paper idag. En global specialpappersspecialist med rötterna i de värmländska skogarna. Och då ska vi trycka bort den där så. Den naturliga ledaren inom specialpapper, vilka är Nordic Paper då? Vi har fem produktionsenheter. Det är, vi har tre produktionsenheter som ligger i Värmland, en ligger i Norge och vi har också numera en produktionsenhet i Kanada. Vi är knappt 700 anställda. 95 av vår produktion går på export och vi har våra kunder i cirka 70 länder, 700 stycken. Vår absolut största marknad är Europa. Vi har ungefär två tredjedelar av vår försäljning i Europa. Och sen har vi då Nordamerika och Asien på delad tvåa. Men vi levererar papper till hela världen. Bolaget består av två ben. Vi har två segment. Ett kraftpappersben och ett natural Greaseproof-ben. Som Jag kommer beskriva lite mer sen vad det är för någonting. Bolaget Nordic Paper, så som det har sett ut med de här två segmenten skapades 2008. Men vi har ju en väldigt lång historia i bolaget av att tillverka just specialpapper så det finns mycket gedigen kompetens och erfarenhet i bolaget av just de här produkterna. Om vi går över och tittar lite gärna på vad det är för någonting vi producerar. Vi levererar ju papper då på rulle till våra kunder. Och det första segmentet då, som jag nämnde, Craft Paper, vad är det för någonting? Jo, det är produkter som är baserade på oblekt massa. All den här massan producerar vi själva. Och sen då På två av produktionsanläggningarna och på fyra maskiner så producerar vi papper inom det här segmentet. Alla fyra maskiner är olika designade vilket betyder att vi har då fyra olika nischade områden för de här maskinerna. Och ni kan se några exempel här på produkter som det blir av vårt papper. Säckpapper, MF-papper, en ett stor andel av volymen. Vi har MG-papper, och exempel på bilden här är påsar. Ni kan också hitta de här typerna av papper när ni går i affären som bär hem livsmedel från dagligvaruhandel. När ni kanske stoppar ner bröd i... off baker i butikerna det är typ såna exempel. eller Om ni handlar imorgon till och i morgon så kommer ni, ta, kommer ni se en del av vårt papper också. papper, precis som namnet säger, är ett papper som absorberar. Det tar upp andra vätskor. Det kan man hitta exempelvis på en släpkärra på det här laminatet som ligger i botten på en ett exempel. Och sen så står, finns det också en bild här då på kylskåp, metallyta. Vi gör också papper som har väldigt, väldigt fin yta som skyddar sitt material. Exempelvis stålindustrin som valsar upp sina plåtar och behöver skydda ytan. Då lägger man ett sånt här fint papper emellan. Och vi har också sett en ökad efterfrågan hos plexiglasleverantörer som också vill skydda sitt plexiglas med det här pappret. Då. Så det är några exempel på vart vårt papper hamnar någonstans. Och I det här segmentet så kanske det är lite fler industriella kunder. Våra kunder är ju konverterare. Eh, om vi tittar då på det andra segmentet, som heter Natural Grease Proof. då känner ni ju igen produkterna på de här bilderna också. Vi gör en, vi, ja, jag ska säga det här, här har vi tre anläggningar och fem, eh, tre maskiner på... Eh, Ja, nu börjar jag snurra ihop det. Det är två maskiner i, i Sverige, det är två maskiner i Norge och en maskin i Kanada. Vi har fem maskiner och på tre enheter. Eh, baking paper, det är som ni ser på bilden en bakplåtspapper. Baking cups hittar ni när ni fikar på något café eller bakar hemma. Och så finns det också lite ena här då på other, som exempelvis matförpackningar Och där det en gång i tiden började, då, det här fettresistenta pappret runt smör och margarin. Det här pappret säljer vi till konverterare som då servar både professionell sektor och retail. Så att det är både då för oss som bakar hemma eller för professionella bagerier. Det är för de som bakar muffins och säljer det ute i butikerna eller för oss som bakar hemma. Så det är en hel del till restaurangsektorn och även hemma. då. Eh, namnet då, Natural Grease Proof det har vi ju valt medvetet. Då, och det är för att vi vill lyfta fram att vi använder inga fluorokarboner när vi skapar den här fettresistensen i det här pappret. Eh, och det tycker vi är en viktig konkurrensfördel då, att vi inte har de här kemikalierna i våra papper. Eh, ja, vad ska jag säga Vi är världsledande på den här produkten. Eh, våra maskiner är specialanpassade för att göra just den här produkten. Det här är ingen produkt som man kör på de här snabba tidningspappersmaskinerna finpappersmaskinerna utan det här är de maskiner vi har är en bra matchning mot storleken på världsmarknaden där vi då har en, en stor andel av de här nyfibersbaserade greaseproof-papperna. papperna Och, Det nämnde jag inte då på den här kraftpapper, men vi baserar ju alla papper på nyfiber och just att vi finns i den här delen av, av världen och har tillgång till den här råvaran lokalt med långsamt växande träd ger oss ju väldigt bra förutsättningar för att göra starka papper också vilket då är en viktig parameter både inom Grease men framförallt inom Craft Paper. Då. Vad är det som driver efterfrågan för våra papper då? Och Hållbarhetsfrågan är ju en viktig faktor. Det är för att vi som konsumenter vill ju väldigt göra, gärna göra medvetna val. Vi vill gärna välja papper istället för plast. Så Det är ju en stark drivkraft för oss. Sen regler och förordningar. Vi har ju hela det här med single-use plastic-direktivet som naturligtvis driver andra material istället för plast. Det är många länder som förbjuder användning av plastpåsar. Och det är också såna... Fluorkarbonerna som jag nämnde, fluorkemikalierna där är också många länder som inför förbud att använda den typen av kemikalier. Så det stöder vår tillväxt. Då. Ändrade matvanor. Vi äter mer ute på restauranger men vi tar också med oss mer mat hem vilket kräver bra förpackningspapper och livsmedelspapper. Urbaniseringen, att vi flyttar in till städer. Det kräver också mycket mer transport av material in till städerna starka förpackningsmaterial och även transport ut ur städerna med starka våtstarka kanske papper. Och som många andra företag naturligtvis en ökande befolkning ökar också användningen av papper. Så det är stora globala megatrender som stödjer vår efterfrågeökning. Och hur ser det ut, då? om vi ska titta lite på siffror då, på specialpappersmarknaden? Hur ser efterfrågan ut? Och det här är, är en rapport från Fischer som genomfördes 2019. Då tittar vi då på efterfrågan, global efterfrågan på kraftpapper förpackningspapper och kartong. Om vi tittar då utfall 2014-2019 så växte den marknaden med 1,9 årligen. Och Utsikten då var att den skulle fortsätta växa på något högre takt, 2,5 årligen. Om vi tittar då på greaseproof baserat på ny fiber så marknaden är något mindre till ton som ni ser på siffrorna på de här staplarna. Men tillväxten har ju varit väldigt stark 2014 till 2019 4,4 och sen så förutspår man att den fortsätter att växa kraftigt 4,1 i framtiden. Så det finns en god efterfrågan på vår typ av papper. Och varför är Nordic Paper då en bra spelare att vara med och växa på de här marknaderna? Vad har vi? Vi har flexibla maskiner som vi har anpassat efter just de här produkterna nu. Och som jag nämnde, just Grease maskinerna. De är inte lätta att kopiera, utan de har vi ju utvecklat för att göra just den här typen av papper och storleken på våra maskiner. Skulle man bygga en ny stor maskin så skulle man bygga sönder marknaden då på, på den här typen av papper. Vi kan snabbt ställa om. Vi har våra, många av våra kunder på Europamarknaden. Vi kan snabbt nå kunderna också. Och Just den här möjligheten och förmågan att snabbt ställa om och ha en bra kapacitet att förändra på maskinerna gör vi också att vi kan erbjuda kunderna ett väldigt brett kundsort, äh, äh, produktsortiment. Det är också en av våra konkurrensfördelar. Tillgången till färsk fiber, som jag nämnde. Vi har lokala virkesleverantörer runt omkring oss, ett 40-tal, som vi har långa relationer med och även till viss mån så köper vi sågverksflis. Det här gör ju att vi får papper med väldigt hög styrka och som sagt långsiktiga relationer med lokala virkesleverantörer. Och när vi lägger ihop våra två segment Grease Proof och kraftpapper så har vi, är vi ganska massa neutrala sammantaget vilket minskar exponeringen mot massamarknaden. Då. Så om vi tittar lite grann på vad bolaget har presterat då från 2012 och framåt så ser vi en ja, till till kontinuerlig tillväxt i alla fall med en ungefär 4 årlig tillväxt på på Net Sales och en ebitda marginal som ni ser i i siffrorna i staplarna här på en uppåtgående och ganska stabil nivå. Och just den här stabiliteten då i, i företaget är också delvis en dynamik av de här två segmenten då. Där dels så ligger de lite olika i konjunkturcykler och påverkas lite olika av omvärldsfaktorer vilket gör att när det ena segmentet är då väldigt starkt så, kan, så ligger det andra segmentet något efter. Och Sen så skjuter det segmentet fart och ligger kvar något längre med anledning av längre kontraktstider med kunderna och sen, vilket då jämnar ut effekterna av variationer. Så Det är därför som vi bland annat då ser den här stabiliteten i, i, i de finansiella siffrorna. En annan stabiliserande faktor för oss är också att vi har väldigt långa kundrelationer. Vi har cirka 700 kunder, som jag sa. Många av dem har gjort affärer med Nordic Paper under en väldigt lång lång tid. Så det är låg omsättning på kunderna också. Då. Om vi tittar här så ser vi då 2020, året för pandemins inträde. Hur påverkade det bolaget? Ja, inledningsvis så var det inte så stor påverkan överhuvudtaget. Men efter en tid så började vi se att efterfrågan påverkades något då. och då var det framförallt då segmentet greaseproof som först såg att nedstängningarna i olika länder, stängningen av restauranger och så vidare gjorde att efterfrågan i den här professionella sektorn minskade något. Å andra sidan så var ju då Home Baking ett av de mest googlade orden så att vi såg att retail, där ökade efterfrågan istället. Så vi har ju också då, med, med att vi står på så pass många ben och många olika produkter kan då ha vissa gungor och karuseller som motverkar varandra. Så att ändå då en ganska stabil efterfrågan. Någon efterfrågeminskning som gjorde att vi stod bort lite produktion under hösten. Men sammantaget för 2020 så levererade vi ut nästan lika stora volymer som 2019. Däremot så såg vi ju en, en lägre prisnivå, framförallt för vårt craft paper. Men vi, vi uppnådde i alla fall 15,8 ebitda-marginal 2020. Eh, vi har nyss rapporterat vårt helårsutfall för 2021. Eh, 3,1 miljarder i, i net sales och en ebitda-marginal på 14,1 Det som har hänt under 2021 är väl att det... Det startade något försiktigt men sen från kvartal två framåt så har det varit en urstark marknad. Efterfrågan har varit jättehög och med det så har vi levererat väldigt bra volymer. Vi har ökat våra volymer. Vi har också under år kunnat höja våra priser allt eftersom och ligger på en bra nivå på priserna även om vi inte är helt nöjda totalt sett. Det som också hänt under 2021 är att vi har haft ett högt massapris under stora delen av året och det har varit på rekordhög nivå. Jämfört med snittpriset 2020 så har vi haft 50 högre pris i US dollar under 2021. Och som alla är väl medvetna om energisituationen då som från kvartal tre och framåt har våra energikostnader ökat och framförallt under kvartal fyra då, när spotpriserna på elmarknaden rusade så har det varit ganska tunga kostnader i slutet av året som tynger resultatet för vår del. Ja, då ska vi se vad vi har här. En affärsmodell i tiden. Hållbarhet är ju en, en, en komponent som är i vår affärsmodell. Vi baserar ju våra produkter på råvara från de här hållbart brukade skogarna runt omkring oss. Och av det producerar vi papper då, som är en produkt som är återvinningsbar och också biologiskt nedbrytbar. Så produkterna är ju baserade på, på, på en, en hållbar råvara och är hållbara i sig själva. Ansvarsfull produktion. Självklart så jobbar vi hela tiden med att minimera våra emissioner från, från vår verksamhet. Och våra produkter, många gånger så är det ju så att, att våra kunder frågar efter möjligheter att byta ut plast. Och det har vi sett under senare år att det blir fler och fler förfrågningar om att just byta ut plastförpackningar mot papper. Så där har vi en viktig roll att vara med i omställningen till ett hållbart samhälle. Vi har valt tre fokusområden för vårt hållbarhetsarbete. Och den första känns ju väldigt självklar att erbjuda våra medarbetare en hållbar arbetsmiljö. Det är vårt första fokus, att vi ska ha en säker arbetsmiljö. Nummer två är en ansvarsfull produktion, precis som jag nämnde nyss att vi jobbar med att reducera våra emissioner. Och nummer tre, ansvarsfulla affärer. Vi ska vara en ansvarsfull business partner. Det är de tre som vi har valt att lyfta fram. Våra finansiella mål, då. Det första målet är ett tillväxtmål. 2-4 årlig ökning av nettomsättningen. Och Förutom en sån organisk tillväxt då så ser vi också möjligheter till förvärv. Ebitda-marginalen, 20 på medellång sikt. Nettoskuld i förhållande till ebitda, där ska vi ligga då under 2,5 i kvot och vi säger samtidigt att vi kan tillfälligt överstiga den kvoten om vi har situationer exempelvis vid förvärv. Och sen så delar vi ut enligt vår policy 50 till 70 av nettovinsten beroende på vad vi har för någonting själva då som i program att jobba med i företaget. Hur jobbar vi då för att uppnå de här målen? Ett initiativ som vi genomförde under 2021 ökad konkurrenskraft för Cefla-anläggningen. Det är en av produktionsenheterna för greaseproof segmentet Där tog vi ett beslut under förra året att vi skulle stänga ner vår egen massaproduktion. Och genom att göra det nu så har vi också investerat i anläggningen ökat upp 10 av vår kapacitet i papperstillverkningen. Vi minskar våra fasta kostnader och sen så reducerar vi våra emissioner också kraftigt och bland annat vårt koldioxidutsläpp reducerar vi med mer än hälften. Och den, är, den har vi nu, omställningen har vi genomfört och under 2022 levererar vi nu på, på det här. Något som vi jobbar med är en expansion för Bäckhammars bruk som ligger då inom kraftsegmentet, en av produktionsanläggningarna. Det är vår största produktionsenhet. Där har vi nu lyckats höja produktionskapaciteten så pass mycket så att nu är vi i taket på våra tillstånd och för att komma vidare då med den här. Vi jobbar ju kontinuerligt med att öka produktionskapaciteten i alla anläggningar och det vi behöver göra nu är att vi behöver ett nytt produktionstillstånd för att kunna fortsätta den här resan. Så vi har lämnat in en ansökan om att få, få ta upp produktionen. Och I det här programmet då som vi tittar på så är det då att vi vill förbättra råvaruförsörjningen och kunna hantera mer ved in till bruket. Vi förväntar oss att vi kommer få vissa krav kopplat till ett nytt tillstånd. Så att det ligger också med i våra planer här, ökad miljöprestanda och sen samtidigt då investeringar för att öka både massaproduktionen då och pappersproduktionen. Det här är någonting som vi jobbar med för närvarande och klar, klarlägger allting runt det här programmet. Vårt första förvärv har vi precis genomfört. Nyårsafton så slutförde vi affären och förvärvade i Kanado, Kanada Glasin. Det här är en viktig första förvärv för oss. det Förvärvet sker i Nordamerika, som är den största marknaden för greaseproof papper och på det här sättet så kommer vi närmare den marknaden, närmare våra nuvarande kunder. Vi får ett bredare produktsortiment som vi kan erbjuda kunderna tillsammans med den här verksamheten. Så att vi är jätteglada och stolta att vi har, har lyckats förvärva Glassin Canada. Och det är också en, en välskött verksamhet och kommer också vara en, ett lönsamt tillskott till Nordic Paper-familjen. Så att, här har vi då börjat resan med att lära känna den här verksamheten och utvecklas tillsammans med dem. Här ser ni lite... På bilden här ser ni lite grann. Då. De är också en nischproducent, och ni ser lite exempel på deras produkter. Vi har det som de då kallar för panliner, motsvarigheten till vårt bakplåtspapper. Bacon Layout är en stor produkt för dem. Det är bacon som ligger upplagt här på den här typen av papper. Och sen så ser ni också en produkt som heter Tube Winding smala rullar med färgat papper som de producerar som bland annat går till textilindustrin som trådrullar. Produktionen sker i Quebec och de levererar också då till, till Nordamerika framförallt. Ja det som jag skulle vilja att ni tar med er då ifrån presentationen av Nordic paper. Vi är en, en nischpapper, specialpapperstillverkare. vi levererar papper till en marknad som växer. Vi har en affärsmodell som har hållbarhet som, som en kärna med produkter baserad på hållbar råvara. Produkter som är återvinningsbara, biologiskt nedbrytbara. Stabilt bolag, stabil finansiell utveckling. Vi har en stabilitet i, i både i råvaruförsörjning, i kundbas och vi har en dynamik i bolaget med, med två segment som, som speglar varandra och, och i konjunkturcykler som också ger en stabilitet. Vi har en bred produktportfölj och den är också balanserad eftersom vi vänder oss både till professional, till retail eh, över hela världen och vi har också en produktionsbas som då är unik och specialanpassad för den här typen av produkter. Så Det skulle jag vilja att ni tar med er från presentationen av bolaget. Mm. Då tackar jag där och slutar där. Mm. Yes. Tack för det. Superintressant presentation. Jag uh, kan väl börja med att prata lite grann om efterfrågan. Då var ni mm. lite grann på det. Mm. Men drivkrafterna... Det vore ju intressant att höra... Vi har ju alla handlat i matvarubutiker mm. och noterat mm. att de här små plastpåsarna där man stoppar frukt ja. till exempel, ja. kostar och så mm. Jag var lite förvånad över att se att vi kanske inte ser en större acceleration i tillväxten än vad vi faktiskt ser, givet mm. det här. Nu har jag en väldigt lokal bild av mm. hur det ser ut. Men mm. kanske prata lite grann om det. Vad har ni faktiskt sett på så här, on the ground mm. i termer av när vi såg det här skiftet från plast till mm. papperspåsar? Mm. Ja, papperspåsar har ju varit en produkt länge för Nordic Paper men, men det som vi ser är ju dels att eh, en del av våra kunder konverterar satsar ännu mer på papperspåsar bygger ut i vårt närområde, våra mer lokala eller närmaste kunder satsar och investerar och bygger ut fler produktionsanläggningar. Och, eh, den här typen av lite tunnare papper som till brödpåsar och så vidare och det som vi ser nu i frukt och grönt-diskarna att vi stoppar ner i papper istället. Det, det har nog funnits den typen kanske ute på marknaden länge i olika delar. Så att jag vet inte om vi ska säga att vår affär drivs jättemycket av, av frukt och grönt-påsarna riktigt men det vi ser är ju andra typer av applikationer. Vi ser kunder som förpackar frukt Typ vindruvor har vi en kund som vill förpacka vindruvorna istället för den här plastpåsen som det har funnits tidigare. Så väljer man då att utveckla någonting tillsammans med oss och, och packar vindruvorna i det. Vi ser också eh, trevliga exempel på när man kombinerar våra material, vårt greaseproofpapper tillsammans med kraftpapper. Vi har ju godkännande på vårt kraftpapper så i, i en sån här färdig Måltidsförpackningar, där ser vi lite nytt som driver efterfrågan. Då. Att man lägger ihop våra typer av papper med det fettresistenta papper mot, mot maten och, och eller, kraftpappret på utsidan. Då. Man gör nya typer av konstruktioner. Man väljer att reducera delar av förpackningarna med vårt papper som också att man byter ut det gradvis. naturligtvis. Så att, och framförallt så är det att kunderna har nya applikationer där de verkligen vill byta ut sina plastförpackningar mot, och tillsammans med oss hitta lösningar på hur de kan hitta en tillräckligt stark och bra förpackning att byta ut. Då. Bara förstå, hur stora är de två delarna? på ett ungefär? Ja, just ungefär? Det, det nämnde jag aldrig. Det var bra att du det. Omsättningsmässigt så är de ju ungefär lika stora. Det är det som gör också att den här dynamiken är så bra i, mellan de här två. Men, men volymmässigt är craft paper mycket, mycket större och greaseproof delen är, är mycket mindre volymmässigt, alltså eh, tonmässigt. Okej. Okay, om okay. mm. och, och, och man byter spår lite från efterfrågan till lönsamhet. Till mm. Ni har ju uppsatta mål, som ni mm. pratar om, mm. och 20 ebitda-marginal mm. där ni inte riktigt har varit mm. tidigare. Och, och Du pratar lite grann om faktorerna som, som ska driva dit. Om, om man ska lyfta upp... Någon faktor som kanske är det mest centrala för att ni ska kunna nå de här 20 procenten, vad skulle du säga det? Om man tittar nu, nu har vi 2020 och 2021. Om man tittar på, på den här trenden som vi visade så var det en stadig uppgång hela tiden och den har ju bestått av dels att vi hela tiden har jobbat med förbättringar i produktionsanläggningar genom att öka våra volymer kontinuerligt på ett smart sätt med, med att hitta flaskhalsar och, och hela tiden öka på och sen naturligtvis vara det är också viktigt att vi är ju på den här specialpappersnischen då, och där vi är relativt, relativt stora inom våra små nischer. Då. Så att, och inom greaseproof segmentet att vi kan vara på den här högsta kvalitetsnivån där vi också har kunder som då kan ha betalningsförmåga och, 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 och köpa vårat, Med lite, lite högre priser då på våra papper. Just det. Mm. Och, och om, om man fortsätter lite på samma spår och pratar om... om Massan och priser och, och så där. Mm. Ni är ju ändå neutrala på massa mm. Mm. över tid, i, I alla fall, relativt mm. sett. Mm. Uh, samtidigt så är massapriserna på mm. historiskt höga ja. nivåer. Och, och man kan väl anta någonstans att de kommer stanna där med tanke på att det finns ändå fiberbrist i systemet. någonstans mm. Men hur fungerar den här dynamiken? Och, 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 och om man också pratar prismix, mm. vad är viktigt för att ni ska kunna höja priserna både mm. i en hög högmassamiljö mm. och en i en lågmassamiljö? Mm. Förklara lite dynamiken. Mm, ja. och då är de ju lite olika de här två segmenten då, där man kan se att och beroende på hur konkurrensen ser ut med integrerade eller icke-integrerade. Nu är vi ju fullt ut integrerade själva då på Kraft Men prisdynamiken då är ju så att när vi ser att massapriserna går upp så, så har vi en skjuts upp på hela det segmentet med på pappersidan. Så att den, där har vi en större relation då, kopplat till massapriserna. Medan andra segmentet har en helt annan logik. Och där har det en funktion, det här fettresistenta pappret och en, en jämförs kanske med, med andra komponenter än papper, andra papper. Utan det, det är en logik i att okay, du använder bakplåtspapper eller du väljer att diska dina plåtar istället om så att Det har i totalt sett ett, mycket högt, ett högt pris, det fettresistenta papperet. Det, det är inte alls kopplat på samma sätt. Till, utan det, den är väldigt stabil också prisnivån på greaseproof-pappret jämfört med craft paper. Då. Mm. Ska man räkna med att, att om man tar bort själva råvarukopplingen mm. att, att priserna rör sig ut efter det, finns det nåt strukturellt element som gör att ni kan räkna med att kunna höja priserna eller mixen över tid. Vad är drivande för det? Vad ska man vänta sig? Ja, vi tittar ju hela tiden naturligtvis på vad vi själva har för mix att och erbjuda och vår kundmix för att driva förbättringar från vårt perspektiv. Men jag tror just att den generella efterfrågan på mer och mer hållbara material kommer ju att finnas där. Det tror jag är en väldigt stark komponent som, som driver hela utvecklingen. Mm. Okej. Okay. Eh, låt oss... Ett, ett, annat, ett annat hot topic mm. är ju elpriser, mm. och, och det ju också in. Du nämnde det lite grann. Mm. Eh, Framför allt i Q4 så har det varit mm. ett stort mm. tema. Nu har kanske elpriserna kommit tillbaka mm. lite grann ändå, men prata lite grann... om Första frågan är lite grann om vad för typ av kontrakt som ni sitter på mm. så man kan förklara mm. hur det här slår på mm. lite kortare sikt. Och sen, om man lyfter blicken lite, hur, hur ser man det här strategiskt mm. Kraftförsörjningen, mm. med tanke på de problemen mm. som ja, vi har haft? Ja. Och om man tittar energi i stort för bolaget, då, så är det ju, vi har vi fem olika enheter nu då, som har lite olika uppsättningar hur energiförsörjningen ser ut. Om man tar den största enheten vi har, Bäckhammar där har vi egen elgenerering. Där genererar vi 56 av den el som vi själva behöver på den sajten. Så där är vi lite mindre exponerade mot spotpriser och elmarknaden. Så craft paper delen hela det segmentet är totalt sett mindre exponerade mot elmarknaden. Och Sen så har vi då på grease sidan har vi olika lösningar på de olika enheterna där vi i Kanada nu har ett långsiktigt avtal med en lokal producent av energi där vi i Säffle genererar egen energi, ånga och el köper vi på både kontrakt och på, på viss del volym och likadant i, i Norge och där i Norge ser också elmarknaden något annorlunda ut än i Sverige. Då. Så det är väldigt olika förutsättningar men på, på en övergripande nivå så hedgar vi ju naturligtvis en, en, en avsvärd del av vår förbrukning um, och, och för att, för att ta, ta bort de här variationerna. Då. Men det vi har sett är ju att trots att vi har 70 i andel hedgat så har ju den här övriga delen då slagit ganska så rejält under kvartal fyra när spotpriserna var på så väldigt höga nivåer. Mm. Och Det är naturligtvis något vi kommer jobba med framåt också och går det att jobba med, sig, eller sitter man lite i en rävsax i de här frågorna? Nej, men alltså, vi kan jobba med det här. Just nu är det ju, Att jobba med hedging just nu det gör vi ju inte, naturligtvis men, men, men på, på längre sikt framåt så gör vi ju det. Mm. Um, ett par frågor från publiken. Um, Prata om produktionen. Vad, vad är flaskhalsarna just nu? Mm. Ja, På den största anläggningen så är det ju tillståndet. Mm. Eh, annars så, så är det ju... Vi. vi tittar ju efter små flaskhalsar hela tiden. så att vi, vi försöker ju hela tiden bygga bort små saker. hela tiden. Det har ju varit strategin hela tiden i Nordic Papers utveckling. här. Då, så att, eh, det är små, medelstora enheter i, i anläggningarna som vi försöker bygga bort hela tiden. Så, men det, det största är ju produktionstillståndet i Bäckhammar. Då. Mm. Och vad gäller det tillståndet? Hur, hur fungerar det praktiskt? vad praktiskt? Jag har ingen historik själv just för den här typen av tillstånd. Men är det en, är det en lång process? Är det en svår process? Är det, det pratas väldigt mycket om att det är svårt att få tillstånd att göra nya gruvor. Till exempel. Mm. Är, är det samma typ av alltså, lång tillståndsprocess mm. eller är det lättare att få igenom? Vad, vad är typiskt sett ledtiderna i en sånt process? Mm. Ja. Nej, eh, vi har ju lämnat in vår ansökan och eh, vi förväntar oss att det tar ett tag. Vi, vi bedömer att den första tiden vi skulle kunna få det är kvartal 1 2023, så ett år nej. till hoppas vi att det kan vara första tidpunkten när det, det skulle kunna komma ett tillstånd. Då. Men, men det ligger ju inte i våra händer naturligtvis och tidplanen. då. Utan, nej, nej. Mm. och om man säger att ni får ett tillstånd 1 till mm. 2023 /20. mm. Tre. Tre. Mm. Uh, hur lång tid tar det sen? Så här, då sätter investeringsprocessen igång. Ja. Så när skulle man i sådana fall... Och vad, vad är ledtiden till sen, tills man är klar? Och sen är det program på två år i, i alla fall ja. i första hand när vi tittar på hur, hur vi ska kunna genomföra investeringar för att öka upp kapaciteten. Mm. Mm, mm, mm. Uh, förvärv, ni, ni slöt... Klassin, mm, eh, yeah. det som du talar, i Slösbo, på nyårsafton. Ja, det är ett första förvärv. Mm. Uh, hur, vad tänker du om förvärv framöver? Finns mm. det någon ytterligare förvärvsagenda? Nu har ju mycket att göra med det här förvärvet, det ska ju mm. integreras och så. Men, men hur, hur går tankarna? Nej, men för oss så är det ju intressant att titta vad, vad det finns för möjligheter. Och, um, om man på, vi vill ju att det ska vara nånting som är en bra match med det vi har idag. Vi vill ju fortsätta med, med den här balansen i bolaget så att det ska finnas den här, fortsätta finnas den här dynamiken mellan de två segmenten. Så nu är vi ju, vi är ju ganska lika stora på de här två segmenten och, och det kanske finns fler möjligheter på just greaseproof benet för där är det ofta mindre, enheter, mindre produktionsenheter som skulle kunna vara lättare att ta in. Tittar man på kraftpapperssidan så, så finns det mindre enheter också, men det finns många väldigt stora och det är kanske inte de som vi ska titta efter, utan vi ska titta efter kanske de mindre. Då. Men så att, det är också en tidsfördröjning i sådana här processer, så det gäller ju att titta och se om det finns någonting som man skulle vilja lära känna lite bättre. Så. Mm. Mm. Eh, en till fråga från publiken här, om, om Q4 eh, specifikt. Eh, du pratade lite grann om det, men, men om vi än går tillbaka till marginalen i Q4 som mm. ändå var ner. Eh, hur, hur, hur snabbt och effektivt kan ni slussa vidare de högre priserna som vi har sett? Är, vi har ju både på råvarusidan, energisidan och mm. sen alltså, så har vi ju hela supply chain och fraktprisproblematiken. Mm. Mm. Ja. Hur, hur ser ledtiden ut? Ja, och... och ehm... Det är de som är en del i den här dynamiken mellan de två segmenten då, där kraftpapersidan ofta kan uppdatera priser kanske kvartalsvis och, och något på en rullande basis. Här. Medan man inom det andra segmentet, då, natural grease proof, när man säljer till retail exempelvis, de konverterarna har ofta årskontrakt med sina kunder, vill gärna sluta årsavtal med oss. Så vi har en, en andel av lite längre kontrakt. Vissa av dem är omsatta nu när vi är årsskiftet till nytt årsavtal. Eller I vissa fall har vi kortat ner avtalen för att kunna parera de här situationerna. lite bättre. Så att, eh, vi, har ju sett en, vi såg en förbättring Q3 till Q4 och vi förväntar oss nu Q4 till Q1 att, att vi ska ha en minst i samma storleksordning, en effekt in till Q1. Nu då. Mm. Mm. Det finns, det finns inte, man brukar inte jobba med mekanismer som gör att prisbilden ändras mm. automatiskt vid vissa höjningar, sänkningar, till exempel. Det, det funkar inte så. Det är, man får förhandla priser. Så. Ja, vi förhandlar priserna, ja. Om ja. ja, mm. uh, och, och man fortsätter med distributionskanalerna som ja. har varit ett problem globalt sett. Ja. Skulle du säga att marknaderna marknaden blivit mer lokala? Hur, hur, har du sett någon förändring där? Eller är det är för tidigt att säga vilka det typ var långsiktiga effekter det här kommer att få. Mm, mm. Jag skulle säga att vi under 2021 så har det fungerat väldigt bra för oss. Vi har, haft, vi har årsavtal. Vi har fått ut alla våra volymer. Det, kunderna har fått vänta i vissa fall någon eller några veckor ytterligare, men vi har fått fram alla våra volymer mm. så att, och kunderna har varit nöjda. Nu har vi omförhandlat vårt avtal för 2022, vilket innebär att vi kommer att ha en viss kostnadsökning här. Men vi ser också att de kunderna som ligger längst bort där vi har då behövt höja priserna ganska så rejält eftersom det är en så pass tuff marknad nu med så stark efterfrågan så accepterar kunderna det här och, och väljer att fortsätta köpa eh, papper av oss. Mm. Mm. Vi, vi funderade naturligtvis när vi gick ut med höjningarna att de här mest långväga kunderna om de skulle vara kvar, mm. men de vill hemskt gärna ha vårt papper så att vi. Det har, så den geografiska fördelningen har under 2021 svängt till något mer i Europa, några procent, men inte mycket. Men vi ser också att det kommer tillbaka på de här marknaderna. Mm. som vi har varit lite lägre på. Så ingenting dramatiskt Nej. egentligen. Ett Nej. Äh, par, par avslutande frågor. Äh, Intressant att höra bara hur sjuktalen. Äh, ja. vi, läser ju alla, vi vet alla ja. vad som händer här ja. ute. Ja. Äh, hur har det påverkat det? Hur har det sett ut? och, och Var står vi mm. nu? Så att säga? Mm. Ja. Alltså de, de har gjort fantastiskt arbete ute i produktionsanläggningarna med att och vidta massa åtgärder. Och det är klart att just operatörerna som kör maskinerna är de som vi har varit, försökt att skydda allra mest. Och det har ju varit viss sjukfrånvaro. Det var ett skiftlag borta i, i, på norska enheten under 2021. De har lyckats hålla igång produktionen. Vi har haft många sjuka nu senaste tiden. Men Eh, lojalitet i, i, i kombination med att vi liksom gör allt för att skydda just medarbetarna i produktionen har gjort att vi har hållit igång hela tiden. Vi har inte behövt eh, på, påverka produktionen. Okej. Okay, okay. mm. eh, skönt att höra. Och nu, nu, ja, nu gick ju regeringen ut i och sa till ja. Folkhälsomyndigheten att vi ska skippa alla restriktioner här mm. från, från nio. Förhoppningsvis så mm. är vi inne i slutet av den här ja. väldigt tråkiga ja, tiden. Ja. Eh, du är lite first hand-experience av home-baking-trenden. Mm. Om vi pratar lite home-baking-trenden mm. mm. under 2020 2021 mm. Mm. Och, och framöver. Tror, har vi sett en peak? Och den kommer, och vad, vad tror du om home-baking-trenden? Ja, jag jag, kanske kan vi gå ut på kaféer och fika lite mer så jag hoppas att ja. det är de här professionella proffsbagarna som, som bakar lite mer nu framöver, så kanske vi bakar lite mindre hemma. Så att, jag tror att det, på en övergripande nivå så tror jag efterfrågan blir på samma nivå men mm. det kanske är så att vi kommer fika proffsigare bullar och kakor. Ja, Jättebra. Stort tack. Jätteintressant presentation. Mm, tack så mycket.